Alltså jag svär om jag dör alltså. Ja men det är bra, då kan jag säga 1v4 easy. En till. Ja men han vill ju inte pika. Det var ju så jävla tur. Och jag pikar han. Oh, jävlar. Ja, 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 men tyst nu. Hur lång är? Oh my god. Oh, är här? Alltså, ja, standard runda. Börja vänja mig. Jag börjar vänja mig med det här nu. Man måste ha gott humör. Gott humör? Ja. Det är 8-0. Preseason 4, vet du. En mid, bomb mid. Bomb mid. Mid. Aj! Åh, du rödde mig. Åh, jag hörde han i ryggen hela tiden. Ja, men jag trodde jag fick han. Den kom ju i ryggen med, så jag vände. Gå och skjuta nu. Ja. Den var rolig runda. Vad hade du för vapen? En USP. Ah, men då säger vi så. Nu plantar du där bra. Varmar och kyrkig. För bomban. Ingen USB. Det är lugnt. Så länge vi vinner. Fan, jag fick inte USB. Jag plockade alla tre. Run! Alltså, ryss, vad gör han? Åh, jag tog det. Åh, nu tappar han bort sin AK med. Oh my god. Ja, han kastade upp den och så flög den nu med ass. Jag ramlade han. Det är Rasmus, hörde inte han ramla. Full bakåt. Läste man full framåt och bordet bröts på mitten. Alltså Simon gjorde det. Just det, stolen. Har du fått den difficulty du vill ha nu eller? Så, nu. Sladden har rullat ihop. Vad gör den där inne? Den här vinkeln alltså. Den här vinkeln. Men nu jävlar. Laddar om. Okej, kör vi gå. Kör. En i T-spån också. Men nu jävlar. Kan han fucking hålla käften där? Tack. Så. Tuba 3 man. Då var det klart med han. Men nu jävlar, bara löper inte under. Go rashi. Bi, go bi. Rashi, bi. Men kan du bestämma det eller? Åh, det är gommit. Alltså han kommer komma vent eller tree room eller heaven. Aldrig. Nej, det är fem olika alternativ. Det var typ som alla alternativ som fanns.